Vietnam fortsätter sitt krig mot Kampuchea. De tungt beväpnade... Jag kan säga att det som ligger, de säger i den utredningen, till stora delar är direkt lögn. Och det är lögn därför det baseras på lögnaktig säporapportering. Du vet hur mycket de skäller på mig. Gud vad de håller på att skälla på mig. Och de håller på att skälla på mig ända från jag började ska vara skottpengar på mig. För han för sig att Pol Pot är en stor ledare så ska det mycket till för att ändra på den uppfattningen. Jag tror han vidhåller det där än idag. Han leker med elden, men jag tror att han delvis gör det också för att provocera. När du har föräldrar som går emot allt som är konventionellt, hur ska de ändå reagera som en stor stark kille? Jan Myrdal har sagt att när Gunnar och Alva länge sedan är döda så kommer man att minnas dem som mina föräldrar. Och det tror jag faktiskt. En ovanlig familj var vi. Och vi uppfostrades på ett ovanligt sätt. Alltså vi fick ju väldigt ovanliga saker. Tala om det här samhällsvärderingen, att vara intresserad i omvärlden. Att man inte håller på med small talk. Att man har ansvar för andra. Paret Gunnar och Alva Myrdal hade redan som unga blivit legendariska. Som intellektuella arkitekter av det nya socialdemokratiska folkhemsbygget. Vi har anledning att intervjua professor Oskar Myrdal om en sak, och det är storbarnkammare. Vad menas egentligen med en storbarnkammare? Ja, det ska jag gärna tala om. Det är kanske ett ganska nytt begrepp för svenska familjer. En storbarnkammare, det är ju helt enkelt en stor härlig barnkammare som är gemensam för alla ungarna i ett hyreshus eller ett helt kvarter. Ja, så det är någonting... Paret Myrdal kom, som deras levnadstecknare Kerstin Winterhed skriver, att leva sin text. Deras familj skulle bli den ultimata moderna familjen i det nya Sverige. Och projektet underlättades av deras passionerade kärlekssaga. Gunnar, du kära min egen. Jag längtar mig glatt fördärvade. Vet du lite hur det känns att längta så att man skulle vilja likna sig själv vid en snyftning? Käraste store första. Låt oss gästa ditt rike i drömmen. Det äldsta barnet, Jan, föddes 1927 efter att Alva genomgått ett flertal missfall. Gulle Jan, älske barn, du underbara lilla liv. Gunnars och mitt heliga gemensamma och ändå ett litet själv med egna kära andedrag. Och minns, unge lilla, att Gunnar, vår älskeman, har erkänt sig haft sitt livs religiösa vecka nu. Världens självhärligaste kar och ett mosigt litet foster. Och ändå, när Jan är knappt 2 år gammal, åker det framgångsrika paret Myrdal på en 1-årig studieresa till USA. Jan lämnas hos släktingar. Det är kanske efter det som han får känslan av att han inte är deras barn. Han är än idag inte helt övertygad. Du kan se på mina ögon så där, jag kan se på gamla foton där jag kan se drag som jag tror är från farmor, från farfar, från Gunnar, visst man Alva. Föräldrarna återvänder efter ett år. 7 år efter Jan föds dottern Sissela och året därpå ännu en dotter, Kai. Familjelyckan var nu, tycktes det, fullkomlig. De var ju fotograferade i veckopressen. De, så småningom när de fick sina döttrar, utgjorde världens modernaste familj, världens modernaste land alltså. Och där gällde det, tror jag, att passa in. Man kunde inte vara en konstig pojke i den situationen. Och det är ju det som hela hans opposition tar spjärn mot. Jag vaknar av att Mary ruskar på mig. Hon suckar och säger: har du ställt till det nu igen? Jag har inte kunnat gå in i mörkret i toaletten, och när jag sover har jag kissat på mig. Allting syns ju på de här dynorna. Hon har torkat av läderdynan.
Nu vänder hon på den. Mary gör i ordning kaffebrickan till föräldrarna. Hon rullar smörkulorna och lägger dem i en pyramid. Hon ställer den engelska marmeladen på brickan. Hon rostar brödet och brygger kaffet. Vi kokar inte kaffe som andra gör. Vi brygger kaffe. Sen sätter hon på sig serveringsförkle och serveringsmössa och hämtar tidningarna. Dagens Nyheter och Socialdemokraten. Hon lägger dem på brickan och så går hon mot föräldrarnas avdelning. Klockan är 7 och jag hör henne knacka. Nu berättar hon om mig. Jag hör föräldrarnas röster. De låter upprörda. Jag går in på mitt rum. Jag hoppas de inte kommer för att tala med mig. Han var ju inte den, det skriver han ju själv mycket bra om, inte den son som föräldrarna ville ha. Han uppträdde mycket besvärligt som barn själv, satt åt med fingrarna och så vidare. Va? Han var avvikande alltså. Och de var ju väldigt vilsna, de visste ju inte hur de skulle göra här, de här två väldigt välartade föräldrarna. Föräldrarna begriper inte ett skvatt av denna unge och han inser så småningom att han inte begriper mycket av dem som människor. Alva kommer in i rummet och förhör mig. Hon har tänt taklampan när hon kommer in. Hon sitter på sängkanten och försöker tala till mig. Hon är blond. Hon frågar och frågar. Hon tar på mig och jag drar mig undan. Hennes fingertoppar är alldeles kalla. Det ryser i mig när hon tar på mig. Jag fryser av henne och säger, det är som stora berg med snö på. Vad då, säger hon. Det är ju verkligen ett porträtt av den onda modern. Hon är ju helt demoniserad i hans bok. Jag fryser av dina händer. Jag menar, det är en väldigt starkt avståndstagande och en väldigt stark, nästan äckelkänsla inför Alva, va? Rädsla. Jans syster Kai upplevde inte sin mor på samma sätt. Vi såg hennes klyvning, vi såg hur hon led. Vi såg hur hon skyndade hem för att leka med oss, och hon gjorde ju väldigt mycket. Och sen kom Gunnar, gick upp i arbetsrummet och skrek, nu är det slut för småjävlarna, nu är din tid för mig. Jag undrar fortfarande om det är så att han får hela sitt hat då som kommer ut mot Alva för att egentligen träffa Gunnar. Det är ett frågetecken hos mig. Det är någonting som jag tror. Han kan icke nå Gunnar. Ingen kan nå Gunnar, känslomässigt. Familjetimmen hette den timme var dag då Alva träffade barnen. Alva hade anslagit 20 minuter för vart barn. Då lekte hon med Kai i 20 minuter. Sedan läste hon en saga med Sissela i 20 minuter. Och så skulle hon umgås med mig i 20 minuter. Men hon hade svårt att tala om sånt som ångmaskiner och annat. Och man kunde inte prata med henne om det man tänkte på, för det förstod hon inte. Gunnar tyckte alltid tiden gick långsamt den timmen. Och då ropade han långt bort ifrån andra änden av våningen. Men nu är du väl klar med ungarna, darling? Och Alva tittade upp från pusslet och ropade till svar. Bara 13 minuter till, darling. Vi var ju rivaler för hans Alva, som var hans stora, stora, ja, det enda. Alla hårda slag han delade ut. Jag hade varit fet med ett år nu. Jag avskydde det. Gunnar tyckte illa om feta personer. Ser du vilken tjockis han blivit, sa Gunnar. Rolf Bergman sa ingenting. Han bara nickade. Gunnar petade mig i magen. Ska du föda snart, sa han. Du är väl i 9:e månaden nu. Sen skrattade han. Rolf Bergman sa ingenting. Han bara nickade. Han har ganska ruggiga hämndfantasier, speciellt mot Gunnar och Gunnars vänner. Och hur han fantiserar om att slänga ner dem i helvetet, alltså det gamla klassiska helvetet, ett brinnande bål någonstans.
Jag tittade på dem och gjorde dem små som om man såg dem bakvänt i en kikare. Och sen tryckte jag på min hemliga pedal och nu öppnades luckan och med ett vansinnigt vrål störtade Gunnar och Rolf Bergman ner i underjorden. Lågorna slog upp. Jag reste mig från stolen och gick fram till kanten. Det var ett väldigt rum där nere. Men jag kunde se dem helt tydligt. Lågorna fladdrade kring dem och de stektes på spett. De levde hela tiden. De sprattlade och fäktade och det fräste om dem. ...1937 flyttar familjen Myrdal till en arkitektritad villa i Äppelviken utanför Stockholm. En villa som kom att förevisas i reportage i svenska veckotidningar. Men redan ett år senare ska de bryta upp. Gunnar har fått erbjudandet att leda en stor undersökning om de svartas problem i USA. Hela familjen ska flytta till New York. I minnet är MS Kungsholm för det mesta en folktom båt dessa 10 första dagar i september 1938. Det skymtar folk in i barerna, det sitter ansiktslösa gestalter i däckstolar. Det rör sig kanske ett suddigt myller borta i salongen. Men med undantag för ett fåtal skarpt utmejslade och klart synliga scener vandrar 11-åringen upp genom trapporna och bort genom korridoren i ensamhet. Och jag tror jag förstår vad denna folktomhet kring honom innebär. På denna resa byter han liv. Jan Myrdal beskriver det själv som att i New York var han lycklig. Här längst in mot öster, i korridoren i det norra apartmentet på 11:e våningen, i huset 449 Riverside Drive, vid 116:e gatan på ön Manhattans strand mot Hudsonfloden i New York, i Amerikas förenta stater, på västra halvklotet på planeten Tellus i universum, får jag för första gången ett helt eget rum där jag kan låsa om mig och vara själv. Och efter initiala svårigheter och psykologbesök fann han sig till rätta i skolan. Jan kom att älska Amerika. Han älskade tågen och de stora tekniska uppfinningarna. Han älskade den nya miljön där allt var möjligt. Men han skulle inte få stanna. När Hitler hade tagit Norge och Danmark så reste ju vi hem, Alva och jag och våra barn. För vi ville inte vara utanför nationen. Vi förutsåg då att det skulle bli ockuperat och då tycker vi att vi inte skulle ha sitta utomlands. But then I protested and said that det inte var dem och deras armor och deras parti och deras ställning i Sverige det rörde sig om, utan mig och mitt liv, och att de ju själva gått med på att jag blev immigrant och därför krävde jag att få vara kvar i Amerika och att jag inte ville offras för deras skull. Utbrottet leder till den första stora kraftmätningen mellan Gunnar och hans son, och det blir sonen som förlorar. Och det kröp i hela kroppen och jag märkte att jag höll på att börja gråta av ilska över kraftlösheten. Det var det han ville. Det visste jag ju. Få mig att gråta så de alla kunde se det. Då gjorde jag mig alldeles kall och stel och log. Jag såg på Gunnar och tänkte att om kvällen när de blir ensamma kanske han säger till Alva: "Darling, idag har vi varit föredömen igen." "Ja, min prins", skulle hon då svara, "idag
har vi varit demokratiska föredömen för hela Sverige genom att inte falla för överklassfrestelsen att låta Jan stanna i sin skola i New York. Oh darling, skulle Gunnar svara. Jag är inför allt folket ett sådant stort geni och du en verklig levande ängel. Så sann, så god, så ädel. Och där far de iväg då under livsfara och packar ihop familjen. Alltså de är lite som missionärer, va? De är beredda faktiskt att riskera sina barns liv också för att kunna göra sin plikt alltså. Och nu var allting förbi. Nu stod jag här vid relingen, såg in mot New Yorks Manhattan och visste att allting hade tagit slut för alltid. Jag hade blivit kvar i USA 1940 när jag ville det. Då hade jag troligtvis gått på den naturvetenskapliga vägen. Kanske, då hade jag inte haft de väldiga konflikterna. Jag kom ju välja konflikt när jag kom hem. Båda Jans systrar har i sina böcker vittnat om de bataljer som efter hemkomsten utkämpades runt middagsbordet hemma hos familjen Myrdal. Och om Alvas roll. Där är dessa två manliga kämpar som bägge kallar sig genier och som kämpar mot varandra. Och hon ska harmonisera och hon ska se till att de får det och det och det och det. Och det tror jag är det som jag kanske mest ser som något negativt. Att hon inte blev arg. Att hon inte sa stopp. Att hon gick i knäna för dessa två män som hon var väldigt imponerad av och älskade mycket. Flickorna då skildrar Alva annorlunda och de har ju en annan syn på själva konfliktkonstellationen liksom i familjen. Därför att de menar ju att centrum för det här var en sorts konkurrens om Alva mellan Gunnar och Jan, va? Slog som Alva, det tror jag är en sån där sentida, det besvärliga med Alva. Bara att hon inte fattade vad jag sa. Och det var ju att hon inte hade någon sinne för djur. Har djuröga som det heter. Man vet exakt vad de tänker. Grejen, den hade inte han. Hur var då relationen mellan Jan och hans systrar? Jag lärde mig att spela schack av Jan och jag förstod vad spanska inbördeskriget var. Jag skulle försvara Sverige som Fänrik Stål. Han älskade att se mig marschera upp och sen marschera ner. Och han gav mig kommando. Jag ser så gravallvarlig ut för jag vet att jag kommer stå och försvara Sverige som Fänrik Stål till sista bloddroppen. Problemet är, det blir inte riktigt som paret Myrdal tänkt sig när de återvänder till Sverige. Gunnar stegar upp till Per Albin och säger att nu ska vi starta en motståndsrörelse här. Det farligaste förslaget av allt. För Sveriges linje var ju som du vet att vi skulle visa för tyskarna att vi kunde försvara oss. Och då skulle vi liksom inte ha en motståndsrörelse som var samma sak som att säga att vi väntar oss en invasion. Och då ska vi försvara oss. Så att han avfördes ju direkt. Liksom. Han var ju, det gick ju inte att använda Gunnar Myrdal för han var ju så, han förstod ju liksom inte vissa saker. Och han var alltför inopportun, va. Så redan i januari 1941 anträder Gunnar Myrdal återresan till USA. Utan sin familj. I alla fall utan sina barn. Han far ju tillbaka via Sovjetunionen och Japan. Och han börjar genast på tåget att skriva till Alva. Ett långt brev som aldrig tar slut. Som han fortsätter att skriva varje dag. Och som går ut på att hon måste komma efter. Och sen när han är väl i USA så skriver han också ett brev till Jan och talar om för honom att han kan inte leva utan Alva. Det måste Jan förstå. Han är visserligen bara ett barn men han måste förstå att Gunnar kan inte det. Och det där brevet, det berör mig rätt illa faktiskt. Det tycker jag
det var svårt att läsa liksom, och tänka på att den här pojken som ju också var verkligen fäst vid sin mamma och beroende av henne, han skulle uppoffra sig för sin pappa. Liksom. Det känns väldigt, väldigt egendomligt brev. Och än en gång offrar även Alva sina barn och kanske sig själv för att tillfredsställa sin man. Där, efter hemkomsten, tar Jan Myrdals böcker slut. Det finns ett gap i hans självbiografiska skildringar mellan 1940 och 1946. Av allt att döma var det en svår och konfliktfylld tid för Jan. Men det var också en tid när han började söka sig sin egen väg. En väg som skulle bryta mot föräldrarnas. Precis det här som jag har återgett där. Att han funderade på att gå ut som nazist för att chikanera sina föräldrar. Precis det. Det har han fått från Kai. Men det har jag aldrig hört. Det har jag aldrig hört. Jag vet inte ens var hon har fått ifrån. Stämmer det, och var kommer det ifrån? Det är från Gustav Jonsson faktiskt. Men jag menar, det var en infantil fantasi tror jag, mer än någonting annat som han hade då. Han var väl ganska allmänt förvirrad innan han hittade rätt. Och hur vägen dit än ser ut, så blir Jan Myrdal redan i tonåren övertygad kommunist. Och för sista gången blir han relegerad från skolan. Denna gång för politisk agitation. Myrdal får arbete som journalistpraktikant på Värmlands Folkblad. Han är knappt 17, ordblind och outbildad, men fast besluten att bli stor författare. Och det var just Balzac och Strindberg, och Gontcharov och Dreiser och de hundratals andra författare jag då läste som gjorde det möjligt för mig att vid 16 års ålder rycka på axlarna åt hela patraskens överhetsvärld, lämna skolan, gå min egen väg och söka göra något förnuftigt av det korta liv vi har att bruka. Han sa att han skulle bli den berömdaste Myrdalen. Och jag bara... Ja, jag förstod ju inte ens vad han pratade om egentligen. Men jag tänkte på det senare, vilken enorm kraft som det måste ha varit i honom att försöka bli den berömdaste Myrdalen. För det första, de intellektuella, de akademikerna är för det mest oförmögna att läsa. Jag menar, de har gått så länge i skolan så det har torkat ihop här uppe. Du står i en egen liten hög för dig. Ja, om jag ska vara mycket ärlig ska jag säga en sak som Lars Gustafsson under den tid vi umgicks igen sa mig, som jag är överens om. Du vet, här är ett litet gäng som, du vet, på en gård, en skolgård, du vet, eller lite bakgård, de hoppar höjt också. Och så kommer någon utifrån och lägger pinnen 2-3 decimeter höger och seglar över. Och de tittar och är sura. Och sen säger de, det bryr oss inte om, vi fortsätter med vår tävling. Jag tycker naturligtvis att jag är bättre om jag inte gjorde det, skulle jag inte skriva. Vad skulle jag bli för slags författare, skriver Myrdal. Det var för mig helt självklart. Strindberg naturligtvis. Och hans författarliv skulle, skriver han, bli som Diderot. En man som arbetade som en hel generation. Men samtidigt var en livsnjutare av stora mått. En man som alltid gick i extas. En naturkraft. Han var som en lavaström som bara forsade fram sån här ren glödande energi på något sätt, och den levde vi nog ganska mycket på alla. I mitten av 40-talet träffar Jan Birgit Örn som ska bli hans första allvarliga kärlek, och hon är fortfarande en av hans nära vänner. Birgit är liksom Jan kommunist, och tillsammans åker de några år senare på de kommunistiska ungdomsvärldsfestivalerna för fred och vänskap i Östeuropa. Och det var en sån fantastisk glädje över att kunna träffas. Det var ju många som talade om det för en, att vi var vilseledda och utnyttjade och så vidare. Men jag håller inte med om det, utan det var
en väldigt stark optimism. Men Jan som ju var så oppositionell, hur fan han sig, fogade han sig i det här? Inte alls. Alla suckade och stönade och sa, ja, den här Jan Myrdal, vad har han nu hittat på och så vidare. Men det viktigaste för Jan var ändå skrivandet. Och till sin fasa hade han sett sig refuserad om och om igen. Och refuserad. Det fanns en bred konsensus om att Myrdal inte skulle skriva. Men enligt Myrdal så består ett lyckligt liv inte bara av arbete. Jag menar, det är två saker som driver i livet. Jag menar, det är könet och arbetet, och de båda är egentligen en enhet. Han bestämde sig sådär att var han kär, då var han det. Och då skulle han helst också uppfostra och dela med sig av alla sina kunskaper. Och diskussionerna i sängen kunde handla om hela världshistorien och marxismens utveckling och den dialektiska materialismen och så vidare. Det hängde ihop liksom. Samtidigt var han ju inte det minsta romantisk. Jag tror jag har skrivit det till honom också, att du hanterar kärleken som en slaktare som slänger fram en biff ungefär. Men Birgit uppfattar fortfarande Jan som en av sina allra bästa vänner. Det låter så löjligt, men jag säger en trofast människa, pålitlig, hederlig vän och oerhört vänfast. Om jag skulle råka illa ut eller ha stora problem eller någonting, då skulle jag vända mig till honom. Kort efter uppbrottet från Birgit träffar Jan den kvinna som ska bli hans första hustru, Nadja Viking. De gifter sig 1948 och året därpå får de sonen Janken. Jag upplevde honom som babypappa. Det var rätt kul. Han var ungefär som ett lejon eller vad som helst. Mjuka tassar, mjuka trampdyner. Och han skötte honom väldigt, väldigt sådär bra. Men det var inte sådär gull. Det var inget gullande med den lilla killen. Men när Janken är 2 år gammal upplever Jan Myrdal en ny och häftig förälskelse. Kvinnan heter Maj. Det ögonblicket då hon kysste mig och svarade mot mig vände hela livet för mig. Jag tog mig till omvägen. Jag väckte Nadja, ruskade henne och sa, jag är kär, vi ska skiljas, jag lämnar dig denna natt. Jag lämnade våningen och hela det äktenskapet minuten senare utan att ens ta tandborsten med mig. De separerade nog totalt när det tog slut. Så jag tror inte jag såg Janken sen under hela tiden. Jag vet ju bara att han sa en gång när han hade skilt sig från första frun och barnet var 1 år. Jo, Kai, en författare måste värdera sin skrivmaskin mer än ett barn. Jan gifter sig med Maj och fortsätter att slita för att bli publicerad. Till slut får han lön för mödan. 1954 kommer romanen Hemkomst ut efter att han året innan själv gett ut pjäsen Folkets hus på eget förlag. Om du säger det att jag hade jobbat Sveriges mest refererade författare, så kom det sen andra tider några år senare. Myrdal skiljer sig från Maj, med vilken han fick en dotter. Och han träffar den kvinna han sedan ska leva resten av livet med, Gun Kessle. Från och med nu stiger Jan Myrdal in i offentligheten av egen kraft. Och det med råge. 1963 får han sitt litterära genombrott med boken Rapport från kinesisk by. Och han fortsätter att skriva böcker och krönikor från olika delar av världen.